Trädgårdsplanerna hos Håkan Wallin. Man går igenom så här. Är det härligt? Ja, det är helt underbart. Men det var mer bättre förut innan du satte på den där. Nu går vi ner här i trädgården. Det är vad vi hittar för trädgårdsvänner här nere. Det är en vandring för de aktiva idag. Jag filmar lite grann. Underbart. Vi får se om det är någon som vill vara med på film. Vad var ditt favorit? Favorit? Ja, favorit här ikväll. Om jag har någon favorit här ikväll? Ja. Ja. Det har jag, och det är den pionen. Nu ser vi vilken det är. Ja, den var härlig. Den ska vi titta på. Det var nämligen en sån nere på tredje som ropade på mig. Men jag hade bestämt att man kan hantera dem.